Hej! I den här videon ska vi titta på ordföljd i bisatser. Ordföljd i bisatser. Det här är ett bisatsschema. Ett bisatsschema. Det gula. Det är bisatsschema. Det här som är blått, det blåa, det är huvudsats. Och här också huvudsats. Det betyder att i en mening kan först komma huvudsats, sen bisats och sen huvudsatsen kan fortsätta. I en bisats har alla ord sina bestämda platser. Varje bisats börjar med en bisatsinledare. Bisatsinledare, det finns många olika bisatsinledare. Här finns exempel att, därför att, eftersom, för att, om, ifall och så vidare. Många olika. Så bisatsinledare först. Sedan subjekt. Efter subjektet har vi satsadverbial. Vad betyder satsadverbial? Vad är det för något? De är också många olika. Till exempel inte. Det vanligaste inte. Alltid, aldrig, tyvärr, ändå och så vidare. Så här kommer de här orden. Här, satsadverbial. Sen alla verb. 1, 2, 3, alla verb tillsammans i en bisats. Sen är det betonad partikel. Efter det kommer komplement, objekt. Man kan säga det objekt. Och sen adverbial, sätt, plats, tid. Och huvudsats, men då är det efter bisatsen. Vi ska titta på några exempel. Här. Jag stannar hemma om jag inte mår bra. Huvudsats och bisats. Jag stannar hemma. Det är huvudsats. Jag stannar hemma. Om jag inte mår bra, det är en bisats. Bisatsinledare. Om. Ja, subjekt. Inte satsadverbial. Mår. Verb. Och bra. Komplement. Vi kan gå på bio om du inte vill stanna hemma. Vi kan gå på bio. Det är huvudsats. Om du inte vill stanna hemma. Bisats. Om. Bisatsinledaren. Du, subjekt. Inte satsadverbial. Vill stanna, 2 verb. Hjälpverb och infinitiv. 1, 2. Hemma, plats. Jag kan hjälpa dig om du vill. Jag kan hjälpa dig. Huvudsats. Om du vill, bisats. Om, bisatsinledaren. Subjekt och verb. Vi var mycket trötta när vi kom hem. Vi var mycket trötta. En bisats, en huvudsats. När vi kom hem. En bisats. När, bisatsinledare. Subjekt, verb 1,
plats. Jag kunde inte svenska. En huvudsats. När jag kom till Sverige. En bisats. När, bisatsen ledare. Subjekt, verb, plats till Sverige. Jag läser nyheter. En huvudsats. Medan jag äter frukost. En bisats. Medan, bisatsen ledare. Subjekt, verb, objekt, komplement. Jag lyssnar på radio. En huvudsats. Medan jag tar en promenad. En bisats. Medan, bisatsen ledare. Subjekt, verb, objekt, en promenad. Hon gjorde en smörgås. Huvudsats. Eftersom hon var hungrig, en bisats. Börjar med eftersom. Det är bisatsen ledare. Subjekt, verb, komplement. Jag måste handla. Det är en huvudsats. Eftersom maten är slut hemma. En bisats. Börjar med bisatsen ledare. Eftersom. Subjekt, verb, komplement och plats. Nu ska vi skriva de här meningarna i schemat. Så. Jag stannar hemma om jag inte mår bra. Jag stannar hemma, det är huvudsats. Jag stannar hemma. Bisatsen ledaren om. Subjekt jag inte mår bra. Det är bisatsen. Vi kan gå på bio om du inte vill stanna hemma. Vi kan gå på bio. En huvudsats. Om du inte vill stanna. 2 verb. Verb 1, verb 2, stanna. Och hemma, det är då plats. Hemma, punkt. Jag kan hjälpa dig om du vill. Jag kan hjälpa dig. Det är en huvudsats. Jag kan hjälpa dig. Om du vill. Om du, ingenting här, vill, punkt. Jag kan hjälpa dig om du vill. Vi var mycket trötta när vi kom hem. Vi var mycket trötta, det är huvudsats. Vi var mycket trötta när vi kom hem. Hem, det är då plats, adverbial, hem. När vi kom hem. Jag kunde inte svenska när jag kom till Sverige. Jag kunde när jag kom till Sverige. Till Sverige. Det är plats. Okej? Titta, huvudsatsen står före bisatsen. Och här är bisatserna. Det är bara bisatserna. Jag läser nyheter medan jag äter frukost. Jag läser nyheter medan jag äter frukost. Komplement, objekt.
frukost. Medan jag äter frukost. Jag lyssnar på radio medan jag tar en promenad. Jag lyssnar på radio. Det är huvudsats. Sen kommer bisatsen. Medan jag tar en promenad. Objekt eller komplement. Titta, verb har samma plats och subjekt har samma plats i alla bisatser. De har sina bestämda platser, det är jätteviktigt. Hon var hungrig. Hon gjorde en smörgås eftersom hon var hungrig. Eftersom hon var hungrig. Jag måste handla eftersom maten är samla. Eftersom maten är slut hemma. Slut komplement. Jag kan inte komma till en huvudsats. Jag kan inte komma till skolan idag. Eftersom bisatsen ledare. Jag inte mår bra. Inte satsadverbial står, ser ni, satsadverbial, bisatsen ledare, subjekt, satsadverbial, verb. Eftersom jag inte mår bra. Nu ska vi göra en annan övning. Här finns en huvudsats, bisatsen ledare. Och sen är det ord. Vi ska organisera dessa ord och bilda en bisats av dem. Lena säger att. Trött hon är inte. Att, det är bisatsen ledare. Efter bisatsen ledaren ska vi ha subjekt. Hon. Att hon. Det finns ett satsadverbial så vi skriver det direkt efter subjektet. Att hon inte. Verb. Är trött komplement. Att hon inte är trött. Det är en bit. Erik undrar om. Gå på bio vill jag. Om. Sen ska vi ha subjekt. Ja. Satsadverbial. Nej, det finns inte. Vi har verb. Vi har vill och vi har gå. Vi har 2 stycken. Först hjälpverb, vill. Och sen infinitiv gå. Om jag vill gå på bio. Punkt. På bio, plats. Om jag vill gå på bio, en bisats. Sara stannar hemma eftersom bra mår inte hennes dotter. Eftersom. Sen ska vi ha subjekt. Eftersom hennes dotter. Hennes dotter, subjekt. Och vi ser att det finns ett satsadverbial, inte. Så subjekt, inte, sen verb. Mår, bra, komplement. Eftersom hennes dotter inte mår bra. En bisats. Jag såg en katt ute när åkte buss jag i morse.
När. Bisatsinledare. Subjekt. Ja. När ja. Satsadverbial finns det inte till exempel. Nej. Så subjekt, sen verb åkte. Åkte. Buss. I morse. Morse. Jag såg en katt ute när jag åkte buss i morse. Jag lyssnar på radio medan lagar mat, ja. Medan, bisatsinledare. Sen har vi subjekt, ja. Verb, lagar. Mat, objekt, medan, ja. Lagar, mat. Tack så mycket för att ni har tittat. Hoppas att jag förklarar bra. Skriv en kommentar om något är svårt eller känns konstigt. Skriv en kommentar. Det är bästa. Vi ses i nästa video. Lycka till med svenska språket. Hej då!